Och han har med sig sin linlugg som jag tror har förlöst. Redan. Nu blir det då ytterligare en final. Nu blir det då både de segrande, Klasse och John, mot Julben och Linlugg. Klara, färdiga, go! Oj! Men det är lite fusk, men det ser inte så lätt ut det där heller. Linlugg kommer att få en slags grusracer. Och de ligger då någon före här nu i fullrundningen. Klasse går in på ett sten och käkade grus. Därför då vi går tillbaka på stadsdag till Julben.